Spelar du in? Hej, jag är så värsta cool. Jag heter Britney Spears. Nej, det heter jag inte. Jag heter Amy McDonald. Du slutar zooma in med den där kameran. Nu ska jag sjunga en låt som heter This is the life. Jag måste bara söka upp den på min mobil så att jag kan sjunga den till låten. För jag kan inte den utan till. Okej, jag kan den utan till, men ändå. This is the life är världens bästa låt. Alltså. Jag ska sjunga den nu. Är det? Ja, i alla fall. Hallå, jag tror jag har gått. Nej, men merci. Men satellite show. Det är roligare att filma en höna än det här. Men spela upp. Eller två hönor.